rånarligor som specialiserat sig på att råna småföretagare härjar i Stockholm. Här är Efterlyst. I Efterlyst, ikväll. Nytt vittne trädde fram i Efterlyst. Mördaren på Odengatan kan ha slagit till förut i samma område. Var offren egentligen gärningsmän? Oklart om vad som ledde till knivdådet där fyra män högs ner. Av någon anledning ville den okände mannen se henne död. Kvinna överfallen av knivman på öppen gata. Och familj gripen för rånturné bland åldringar. Men polisen tror att det finns andra familjer som reser runt och lurar äldre. Var med och lös kvällens fall. Jeff Lyst. Välkomna till Efterlyst. Tillståndet för den kvinna som blev skjuten i Norrköping i tisdags är fortfarande allvarligt. Kvinnan opererades till klockan 3 i natt och hon ligger fortfarande i koma. Hon hittades i en trappuppgång på Skomakaregatan i Norrköping vid 7:30 och polisen har ingen som helst aning om vad som hände. Vid 19-tiden i tisdags sköts en kvinna ner i en trappuppgång i Norrköping. Kvinnan som träffas av flera kulor opererades i natt och hennes tillstånd är fortfarande mycket kritisk. Klockan var enligt vittnesuppgift cirka 19:20 då skotten avlossades på Skomagragatan 13 i centrala Norrköping. För att kartlägga händelsen i detalj behöver polisen hjälp med flera vittnesuppgifter. De är speciellt intresserade av observationer runt brottsplatsen mellan klockan 19:15 till 19:45. En av de många möjliga flyktvägar skytten kan ha tagit är genom fastigheten och då kan den ha passerat korsningen Skomakaregatan och gamla Rådstugegatan. Alla observationer i området är av betydelse. Eftersom polisens uppgifter är så knapphändiga är alla observationer av intresse, speciellt kring brottsplatsen på Skomakaregatan vid 19:30-tiden i tisdags. Ring oss 08 702 0090. Runt 2-tiden på natten mellan långfredagen och påskafton så får en man ett knytnävsslag rakt i ansiktet av en okänd man som sen springer iväg mitt här på Medborgarplatsen. Mannen fortsätter efter slaget upp till korsningen vid Folkungagatan 45, men där blir han överfallen igen av 6 personer. En av dem försöker hugga mannen med en köttyxa av asiatisk modell mot halsen. Men plötsligt så avviker gärningsmännen, 2 av dem till fots och 4 av dem i en taxi som körs till Swedenborgsgatan, Fatbursgatan. Gärningsmännen är alla i 20-årsåldern. En av dem har kort, mellanblont hår och har en keps. Och en pratade svenska med brytning. Har du sett eller hört någonting om den här händelsen så ring Efterlyst på 08 702 0090. Efterlyst reportage om mordet på affärsinnehavaren Bengt Norman strax före jul förra året har gett flera bra tips. Bengt Norman sköts ihjäl av en rånare i sin butik på Odengatan i Stockholm. En av de tipsare som ringde till programmet var Marie-Louise Larsson. Hon hade råkat ut för ett rån själv. Ett rån som på punkt efter punkt stämde överens med vad som hände i Bengt Normans affär. Med en viktig skillnad. Marie-Louise överlevde. Jo, när jag såg Efterlyst för några veckor sedan, då blev jag helt bestört. Jag bara rös. För att vi var med om ett rån, jag och min kollega här. Och det var precis samma signalement. Han hade mörkt stripigt hår, de där benen, den där rocken, lite böjd, smalt ansikte och stripiga håret. Och sen hade han en revolver med en himla lång pip, så jag trodde att den inte var äkta. Och sen var det precis samma också. Då hade han satt upp en port och sprang ner i den och försvann. Ja, så gick det till när Marie-Louise Larsson rånades vid Odenplan den 18 januari 1995. Signalement, typ av vapen, tillvägagångssätt och det område som rånet skedde i stämmer alltså exakt med rånmordet på butiksinnehavaren Bengt Norman. Det som skedde lördagen den 12 december förra året. Men Marie-Louise är inte den enda som hört av sig till Efterlyst efter vårt inslag. Personer ur den undre världen har berättat om missbrukare som stämmer väl in på mördarens signalement och som brukar gå omkring med en svart, lång revolver.
Det var alltså dagen före Lucia som mannen kom in på Normans glas och porslin på Odengatan 47. Man gör ju definitivt inte så som jag gjorde, utan och jag menar, det vet ju jag att man inte ska göra. Det har alltid sagt till de som jobbar här att händer det någonting så kommer det bara in en knarkare och stjäl någonting. Ge dem grejerna, ge dem pengarna. Gör aldrig någonting, de kan ha en kniv. Det är liksom vad jag har sagt. Och så händer det här och så gör jag precis tvärtom, för att jag blev så jävla förbannad. Han skulle inte ha några pengar. Flytta på dig! Nej, det gör jag inte. Kom. Nej, pappa! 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 Mördaren fick alltså inte med sig några pengar när han flydde in i en port på andra sidan gatan, Odengatan nummer 44. Hur han tog sig ut från den bakgården vet polisen inte. Men det troligaste är att det har skett via Surbrunnsgatan 41 eller 43, alternativt Döbensgatan 77. För att kunna ringa in Bengt Normans mördare så är det nu extremt viktigt att alla som tror sig veta vem han är hör av sig. Mördaren är av allt att döma missbrukare, någonstans mellan 25 och 35 år. Han har ett karaktäristiskt så kallat pundar- eller knarkarutseende med smalt härjat ansikte och långt stripigt mellan- eller mörkblont hår. Och han var alltså beväpnad med en svart revolver med lång pipa. Vi är fortfarande intresserade av tips kring mordet på Bengt Norman. Ring oss 08 702 0090. Fredagen den 15 januari i år stals Breitling-klockor för 75 000 kronor från en urbutik i Södertälje. Allting filmades på band. På filmen syns hur en man som är i sällskap med två kvinnor väljer ut vad som ska stjälas i skyltfönstret. Medan kvinnorna uppehåller sig runt kassan så är mannen blixtsnabbt inne med handen i montern och stjäl de båda klockorna. Tjuven är troligtvis mellan 35 och 40 år och har mörkt bakåtkammat hår. Och de båda kvinnorna är i samma ålder. Och båda har axellångt mörkt hår och glasögon och bar kappa. Känner du igen de här personerna? Ring Efterlyst. 08 702 0090. Flera unga män knivhuggna utanför en T-banestation i Stockholm av en och samma gärningsman. Det låter som ett vansinnesdåd. Men tittar man närmare på händelsen visar det sig att verkligheten inte alltid är så enkel. Offer kan bli gärningsman. Gärningsman kan bli offer. Det är påskaftons kväll, lördag den 3 april, och inte särskilt mycket folk i omlopp. På telefonplan i södra Stockholm står ett gäng skinnskallar och festar. Snart ska något hända som ingen av dessa herrar räknat med. Klockan är runt 10 när gänget får syn på en svart man och hans svenska tjej utanför tunnelbanestationen. Rasblandning är efter några burkar öl inte särskilt uppskattat i det tunnhåriga sällskapet. Det är inte helt klart vad som utlöser bråket, men det här kan vara ett tänkbart scenario. Jävla hora! Du ska dö! Jävla hora! Hallå! Din lilla jävla fitta! Och det här, det är det sista man ser av gärningsmannen när han tillsammans med sin flickvän springer upp på telefonvägen här. På marken ligger skinnskallarna, knivskurna svårt men inte med livshotande skador. Nu vill polisen veta vart gärningsmannen och hans flickvän tog vägen efter de hade rundat hörnet här på telefonplan. Vart de sprang sen om någon har sett det. Ett signalement kanske kan hjälpa. Gärningsmannen är mellan 20 och 25 år, cirka 180 cm lång, har kort svart hår, platt näsa och bara en mörk jacka, kanske en dunjacka. Kniven han använde är inte hittad, men det kan röra sig om en dykarkniv. Kvinnan som var med är mellan 20 och 30 år, runt 170 cm lång och har ljust, kanske rödlätt hår i svans. Hon bar en mörk jacka. Ovanför telefonplan ligger Midsommarkransen, ett tättbebyggt bostadsområde. Och en av polisens teorier är att antingen gärningsmannen eller hans flickvän, eller båda två, bor här någonstans.
Nej, för den enda berättelse som vi har från det här dådet är ju offrens berättelse, kan man säga. Ja. De här skinnskallarna. Och de var skinnskallar, den andra killen var svart. Genast antar vi att så att säga, de har gått på honom först. Måste det vara så? Nej, det behöver ju inte vara. Och har de inte gjort det, då är det ju ganska solklart juridiskt, för då är det 4 fall utav kvalificerad misshandel. Mm. Men om de har gjort det, så att det är de som har attackerat honom, då uppstår ju juridiskt intressanta problem om vilken grad av nödvärn man har rätt att utöva. Mm. Och grundregeln är då den att man har rätt att användas så pass mycket motvåld som behövs för att motverka det våld man själv utsätts för, plus lite till för att övervinna det, så att säga. Om man använder mer så är det straffbart. Var det mer i det här fallet? Det är svårt att säga, men sannolikt ja. Men om man är ensam mot 4 killar, ja, så kanske behövs en kniv. Man vet ju inte hur det här hade utvecklats och sådär, men mitt grundtips är att det kan ha varit något mer. Ja. Men straffsatserna är ändå ganska ringa i det här fallet. Om det är så att han har blivit överfallen först. Va? Mm. Så att man tar hänsyn till det i sådana fall? Även om man anser att han använt mer våld än nöden kräver, så tar man ändå hänsyn till hans trängda situation? Ja, det är klart. För att då resonerar man så här att han har då hamnat i en situation där han svårligen har kunnat besinnas och sådana där saker. Mm. Varit lite upphetsat och sådär. Däremot får man ju inte ha kniv på sig. Va? Så det är då självständigt kriminaliserat. Nu har han ju använt kniven också, och det är så pass mycket allvarligare då, så det tar ju bort det där brottet mot knivlagen. De här andra då, de offren i det här fallet, kan de dömas för någonting? Ja, för det fallet att de har gått på honom och hotat honom eller slagit honom, så, och han då har utövat det här motvåldet, och det visar sig att det har varit mer än vad som har varit motiverat, då kommer man att åtala båda parter. Mm. De första åtalas då för typ olaga hot, kanske misshandel. Han åtalas för misshandel. Men kan den springande punkten bli då hur mycket de har hotat honom, och hur mycket han har uppfattat? För där kan jag tänka mig att ord står mot ord. Det är riktigt, ja. Det där är ju en svår avvägning mellan vad som är subjektivt och objektivt. Mm. Men man opererar inom vissa ramar när man bestämmer det. Men det här låter lite, med tanke på vad vi vet om det våld som man har utsatts för, så låter de här 4 knivhuggningarna låter lite mycket, om jag ska säga något spontant. Finns det någon anledning alls för den här gärningsmannen att själv höra av sig? Ja, det tycker jag väl kanske. Om inte annat för att ge sin version av den här saken. För att som gärningsman så verkar han ju ganska lättspanad. Det är nog inte så svårt att hitta den här personen. Så att då finns det ju anledning att dyka upp själv först för att visa sin goda vilja. Och se till att saker kommer på sin rätta plats och i sin rätta belysning. Så att det är min rekommendation om man tittar på det här programmet. Polisen är alltså intresserad av tips från telefonplan för att kunna reda ut vad som hände. Och man vill också veta vilken väg gärningsmannen sprang efter dådet. Så ring oss 08 702 0090. För några veckor sedan berättade Efterlyst om en liga som stjäl motorcyklar runt om i Sverige. Ligan stjäl nästan uteslutande nyare och exklusiva japanska motorcyklar och byter identitet på dem. De säljs sedan vidare till privatpersoner via annonser i motorbörsen och text-tv. Polisen tror att det finns en man som förser ligan med de nya identiteterna som kommer från kraschade motorcyklar i Tyskland. Det finns alltså ett flertal privatpersoner som har en stulen motorcykel hemma och har handlat i god tro. Polisen förstår detta och kommer inte på något sätt att lasta någon för det, men man behöver hjälp att spåra upp ligan. Svensk Bilbesiktning har nu också börjat titta på det här. Så misstänker ni att ni råkat köpa en stulen motorcykel, ring Efterlyst 08 702 0090. Det kan låta cyniskt, men i bästa fall var det ett våldtäktsförsök som en 33-årig kvinna i Farsta råkade ut för. Men troligen var det något annat att gärningsmannen egentligen var ute efter, hennes liv. Se det här reportaget efter pausen. Hon var på väg hem då mötte den knivbeväpnade galningen. Hjälp oss att lösa fallet efter pausen. Det här kan låta konstigt, men i bästa fall var det ett våldtäktsförsök som en 33-årig kvinna i Farsta råkade ut för. Jag säger i bästa fall, för troligen var gärningsmannen ute efter något annat, nämligen hennes liv. Den här kniven med ett blad på 10 cm kunde ha kostat den 33-åriga kvinnans liv. Hon mår väldigt dåligt. Hon
tycker att det är jobbigt att gå ut och möta människor. Hon är fortfarande i chocktillstånd. Det är natten mellan fredagen och lördagen den 27 mars och klockan är 3:30 på morgonen. Kvinnan har varit inne i stan och roat sig med sina vänner. Hon har klivit av nattbuss 193 och går genom Farsta centrum och är på väg upp på gångbron som går över Farstavägen precis i början av Farstaplan. Då ser hon en man som följer efter henne. Hon ser att han skyndar sig och då skyndar hon sig också. Och när hon har kommit en bit upp på bron då hinner den här mannen ifatt henne bakifrån. Nu ska du få din jävla hurra! Och till slut då, med anledning av det här tumultet då, så tappar han sin kniv som han håller i handen. Hon försöker skydda sitt ansikte. Han fortsätter att slita i hennes hår och försöker att slå henne i ansiktet. Sen flyr han därifrån med anledning av den här mannen som kommer. Och hon försöker hålla kvar honom genom att ta tag i hans jacka, men han springer ifrån platsen. Gärningsmannen springer av bron och ner för några trappor och fortsätter springa längs Farstavägen mot Farsta strand. Efter sig så lämnar han blodspår från att på något vis åverkat sig själv skada. Och dagen efter så letar och hittar polisen kniven som gärningsmannen tappat i ett buskage under gångbron. Gärningsmannen är av afrikanskt ursprung. Han är mellan 35 och 40 år och cirka 165 cm lång. Han har normal kroppsbyggnad och var svullen i ansiktet. Han hade kort bockskägg och ett litet skrubbsår under ena ögat. Och han bar en mörk täckjacka och hade mörka byxor. Målsägaren har beskrivit att gärningsmannen verkar vara påtänd av någonting. Han har vilt stirrande blick. Och han är inte heller speciellt påverkad av smärta. Strax efter överfallet har han sparkat och slagit på en bil som stått parkerad utanför restaurang Sam och Company som ligger i anslutning till Farsta centrum. Men när polisen kommer till platsen så är han spårlöst borta. Vi behöver hjälp med att identifiera den här gärningsmannen. Vem det här kan vara. Någon borde väl känna till honom. Vi skulle också vilja få kontakt med de här resenärerna på bussen som klev av samtidigt som målsägaren. På Kroppaplan alltså, klockan 3:30 ungefär. Ja, Leif, det är minst sagt märkligt beteende. Ja, fast oroande beteende. Och det som oroar mig, och det kan ju låta konstigt, är att han ger sig på den här bilen efteråt. Mm. Det talar för att vi har att göra med en gärningsman som är antingen påtänd eller psykiskt störd. Mm. Och hans beteende tyder på att han har ett mycket starkt kvinnohat. Och jag erinnar mig några mycket obehagliga fall av den där typen. Det där är ett vanligt seriebrott alltså, och det trappas då upp. Så att den här tomten finns det ju anledning att få tag i ganska omgående. Men det här är då ingen ska vi säga, som en seriemördare som utåt lever ett normalt liv. Utan den här killen, om han nu är knäpp, så är han knäpp hela tiden. Ja, skulle jag vilja påstå. Klart avvikande. Vi hade ett fall för 20 år sedan. Och det började ungefär på det här viset. Det var en person som betedde sig så här och gick runt i Stockholm och knivskar kvinnor. Eller försökte knivskära dem och skadade sig själv ibland och såna här saker. Och det slutade faktiskt med ett dubbelmord där inom loppet av 24 timmar. Och totalt ett dussin sådana här händelser innan man fick tag i honom. Så att det här är inget bra faktiskt. Men om nu den här mannen är udda avvikande på det sättet, ja, så är det väl någon som väcker uppseende i sitt bostadsområde? Ja, tror jag. Det här borde vara en person som är känd, inte minst inom vårdapparaten. Och det är då typ psykvård, vanlig kroppsvård naturligtvis. Mm. Även narkomanvård, kriminalvård kanske. Va? Så att han borde vara ganska lättspanad. Alltså. En person som borde uppvisa ett avvikande beteende även i vardagen så att säga. Och sen har han inte direkt ett alldagligt utseende. Nej, det har han inte heller, vilket borde underlätta uppspårandet. Men
Men jag vill påstå att det här är en figur som vars brott klart visar att han måste högprioriteras. Kan han ha utfört sådana här brott tidigare, gått under behandling och återfallit? Ja, nu, men det här fallet som jag refererade till nyss, det var en person som var totalt okänd för polisen tills han fick då elavbrott i huvudet och började bete sig på det här viset. Att hans hat till omgivningen, speciellt till kvinnor, hade då nått den nivån så att han inte kunde kontrollera det längre. Kan vara så också. Den här kniven hittades vid brottsplatsen och var den som gärningsmannen använde. Känner du igen den? Vi söker också två män som ska ha passerat platsen vid tidpunkten för brottet. Gärningsmännen passerade förmodligen de här när han sprang ner för trappan från bron där ute i Farsta. Den ena mannen som nu antagligen mötte gärningsmannen var i 50-årsåldern, bar glasögon och hade en tunn blå jacka. Den andra mannen var yngre. Känner du igen dig på den här beskrivningen så ring oss 08 702 0090. Tack vare Efterlyst tittar har den taxichaufför som vi sökte som vittne i samband med den grova misshandeln som inträffade i Huddinge kunnat identifieras. Det var strax innan midnatt, lördagskvällen den 6 mars, som en man misshandlades mycket grovt vid korsningen Lennavägen, Storängsledning i Huddinge. Mannen hade tidigare varit på en fest på Moränvägen i Sjödalen och hade med en kamrat tagit sig till fots till den plats där misshandeln inträffade. Polisen vet att det uppstod bråk mellan männen, men hur detta utvecklade sig vet man inte i detalj. Polisen söker därför efter flera vittnen till misshandeln. Mannen som skadades allvarligt ligger fortfarande på sjukhus och hans tillstånd är kritiskt. Vet du något om misshandeln, ring Efterlyst 08 702 0090. Det var ett minst sagt märkligt rån som 33-årige Peter råkade ut för i Hägersten. Enligt hans egen berättelse blev han kidnappad av två maskerade män som tvingade med sig honom till hans jobb där de får honom att öppna kassaskåpet. Efter rånet tar gärningsmännen med sig Peter igen, binder honom och lämnar honom under Essingeleden. Det är många frågor kring den här händelsen som polisen nu söker svar på. Befann du dig kring Midsommarkransen söder om Stockholm morgonen den 19 mars? Råkade du lägga märke till en svart Volvo V70 med texten ART Moving på sidan? Då kan det du sett vara lösningen på ett brottsfall där polisen inte längre har några spår kvar att arbeta efter. Fredagen den 19 mars så ska det här ha inträffat och vi får reda på det då vid 10-tiden via polisradion. Det framkommer då att det här har tagit sin början på morgonen den 19 mars. Klockan 07.15 cirka när målsäganden är på väg till sitt arbete. Målsägande eller offer som vi i det här fallet valt att kalla för Peter har berättat för polisen hur han låser dörren till sitt hem på Styrgårdsvägen 34 och sedan går iväg mot jobbet ner för trapporna förbi ett soprum beläget på bottenvåningen i samma hus som han bor. Och det här är hans egen version av vad som hände. Peter berättar hur han överraskas av två maskerade män som tvingar in honom i soprummet och under pistolhot pressar honom på pengar. När han berättar att han inte har några pengar avtvingar de honom nycklar till hans firmabil och även nycklarna och koden till kassaskåpet på hans arbetsplats. Därefter släpar de ut honom i bilen och tejpar för hans ögon och händer. Peter berättar vidare hur han med förtejpade ögon tvingas under pistolhot att åka med till sin arbetsplats, ART Moving på Tegelbruksvägen, bara några kvarter från där han bor. Och han uppfattar när de kommer fram hur en av rånarna springer ur bilen och in på företaget. Klockan är då ungefär 20 över 7 på morgonen. Sen därefter så har man då återvänt tydligen till bilen och transporterat honom tillbaka nästan till utgångsadressen. Det är i anslutning till Styrbjörnsvägen där han har sin hemadress. Där har bilen blivit lämnad mellan Blommensbergsvägen och Sigfridsvägen. Peter berättar att han en stund efter rånarna försvunnit lyckats befria sig från tejpen, ta sig från platsen och hem till en anhörig boende i närheten. Men först drygt 2 timmar efter att han lämnats i bilen under Essingeleden vid Sankt Sigfrids kyrka larmas polisen. Men då larmas de av en arbetskollega till Peter som ringer och berättar om händelsen. Polisen hoppas nu på allmänhetens hjälp och att någon kan ha gjort iakttagelser på morgonen fredagen den 19 mars kring Styrbjörnsvägen 34 där Peter ska ha blivit överfallen.
eller om någon kan ha observerat den svarta Volvon och dess färd till ART Moving på Tegelbruksvägen i Hägersten. Även alla upplysningar kring färden till platsen vid Sankt Sigfrids kyrka där bilen lämnades är mycket intressanta för polisen. Det är mycket, mycket vagt signalement. Det som har framkommit är cirka 180-185 centimeter långa. Iklädda rånarhuvor, iklädda idrottskläder, talar svenska utan någon som helst brytning. Runt 55 000 kronor ska ha försvunnit ur ART Movings kassaskåp fredagen den 19 mars. Men om och i så fall hur gärningsmännen kan ha känt till att det fanns så mycket kontanter i firmans kassaskåp är fortfarande oklart. Den bil som rånarna ska ha kört iväg Peter med tillhör alltså hans arbetsgivare. Det är en svart Volvo V70 med texten ART Moving på sidan. Har ni sett en sån bil fredagen den 19 mars någonstans i Stockholm, ring oss 08 702 0090. I mitten av juli förra året skedde ett antal inbrott i fritidshus på gränsen mellan Västergötland och Småland. Vad tjuvarna inte visste var att en av husägarna monterat upp en videokamera i sin stuga. På filmen ser man hur två män har brutit sig in i stugan och bland annat stjäl tvn. Och de är helt omedvetna om att brottet filmas. Samtliga hus som drabbats av inbrott ligger i Komosse naturvårdsområde i orterna Lidhult, Ryd och Vägabo. Känner du igen någon av männen på filmen? Ring Efterlyst 08 702 0090. Vi ska till Tekniska högskolan i Stockholm, för i det huset så finns det ett litet postkontor inrymt. Det är inte många som känner till det, men onsdagen den 3 februari i år hittade två män dit med ett helt annat ärende än att köpa frimärken. Det är onsdagen den 3 februari och klockan är 20:04. En man i 25-årsåldern kliver in på postkontoret på Drottning Kristinas väg vid Kungliga Tekniska högskolan. Mannen tränger sig förbi kön och hotar en av kassörskorna med en pistol. Han tar sig in genom luckan vid kassadisken och roffar åt sig pengar som han sedan lägger in i en lånpåse. Sen kryper han tillbaka och går ut till sin kumpan som väntar i bilen. De båda männen lämnar brottsplatsen och åker mot Albano där man tappar spåret efter rånarna. Flyktbilen är en silvergrå Ford Escort som stals på Östermalm samma dag. Två dagar senare, den 5 februari, hittas bilen på Drottning Kristinas väg 57. Polisen har inget signalement på mannen i bilen, men om mannen som utförde rånet vet man följande. Han är i 25-årsåldern, cirka 180-185 cm lång. Han har skägg, han bar en blå keps, en ljusorange jacka, hade ett par mörka jeans och svarta skor. Vet ni någonting om det här? Har ni sett den här bilen uppe på området kring Tekniska högskolan? Ring oss 08 702 0090. Vid sjutiden på tisdagskvällen den 30 mars rånas Jysk bäddlager här på Arkimedesvägen 5 i Bromma. Det är två pistolbeväpnade och maskerade män i gröna bombarjackor som utför rånet. Och efteråt så har de en bil som står och väntar utanför. Det är en ljusgrå sedan av okänt märke. Och de flyr sedan i riktning Adolfbergsvägen upp mot Bällstavägen. Och här slutar polisens spår. Männen var mellan 170 och 190 cm långa och de pratade svenska perfekt. Kanske kan någon ha sett vad som hände före rånet och gärningsmännens flyktväg. Vet du något om det här? Ring Efterlyst 08 702 0090. Eva, hur mycket har du fått in så här dags? Ja, lite smått och gott kan jag väl säga. Mordet på Odengatan, där är det ett nytt vittne som har hört av sig. Har inte sett mordet i och för sig, men passerat tydligen butiken i samband med det här och uppmärksammat skottlossningen och sett gärningsmannen komma ut. Vi förhör med den personen, så kanske det kan ge ytterligare upplysningar som ja, närmare beskriver gärningsmannen eller så. Vi får väl se vad det kan ge.
Sen när det gäller Breitling-klockan... Vänta, om vi återgår till det här. Det visade sig att vi hade ju, som du sa, inslaget ett namn redan på en person. Så att här kan du ju fråga om konfrontationer eller någonting i framtiden. Ja, visst. Ja, och då är ju en sånt vittne oerhört värdefullt. Precis. Ja, enligt en uppgift som jag har fått muntligen här nu då, så påstår det här vittnet att sig kunna känna igen personen. Mm. Låt oss hoppas på det. Rent teoretiskt, så mycket starkare blir en konfrontation om du har två från varandra oberoende vittnen som pekar ut samma man. Är det liksom avgörande eller? Ja, avgörande. Det beror ju på med vilken styrka de här personerna kan uttala sig om sitt igenkännande då, om man säger så. Men det är klart att har man två stycken så det är klart att det blir starkare. Men det måste man värdera från gång till gång. Vidare? Ja, så var det Breitling-klockorna då. Det är en butiksanställd i en annan stad som påstår sig ha lurats på samma sätt. Mm. Och den här personen känner igen personerna på filmen. Det kan tyda på att det är någon slags turné de här håller på med. Ja, kanske en turné igen. Vi får väl se, men det verkar så. Fortsätt ringa till Efterlyst. Vårt telefonnummer är 08 702 0090. Det finns ett antal familjer som specialiserar sig på att råna äldre människor i deras hem. Verksamheten har pågått med olika intensitet i flera år. Förra året greps en av familjerna. Efter pausen ska vi rapportera om brotten ingen talar klartext om. Så stanna kvar. Det går på det svagaste i samhället och rånar dem i deras egna hem. Se Efterlyst efter pausen. Välkomna tillbaka. Ni tittar på Efterlyst, programmet där ni kan lösa grova brott. För några veckor sedan kunde vi berätta om 21-åriga Niklas som höggs ner på öppen gata i Lund. Det var den 7 februari i år som Niklas hade varit ute och festat. På väg hem bjöd han en annan yngling på sin sista cigarett och fick som tack en kniv inkörd i sitt bröst. Händelsen inträffade klockan 2:10 på söndagsmorgonen på Knutens Stores gata i centrala Lund. Den kniv som hittades vid brottsplatsen har ett speciellt utseende och polisen tror att någon borde känna igen den. Kniven hittades på söndagsmorgonen av en person som var ute och promenerade. Den låg inslängd bakom ett elskåp som stod nära den plats där överfallet skedde. De tips som polisen hittills fått in pekar i en speciell riktning, men fler vittnesobservationer behövs. Brottsplatsen ligger centralt med Burger King, centralstationens taxistation och flera restauranger som exempelvis Watt alldeles i närheten. Har du sett någon eller några springandes Vinstrupsgatan eller på Lilla Gråbrödergatan vid 2:30 på söndagsmorgonen den 7 februari, ring Efterlyst 08 702 0090. Han var som en pansarvagn. Ja, så beskriver polisen den rånare som slog till mot en urbutik i Stockholm i februari. Varken en låst monter eller en låst dörr med pansarglas kunde hindra honom. Han slog sig till klockorna och slog sig ut ur butiken. Nej, jag har inte varit med om någon liknande rån. Det är ju bara som en pansarvagn rakt fram. Han skyr inga medel. Han ska ha det här till vilket pris som helst. Det är den 24 februari, omkring klockan 12, mitt på dagen alltså, som det kommer in en man i den här klockbutiken. Och han drar ett vapen och det verkar som att han är väldigt medveten om och klar över vad han ska ta för någonting i den här butiken. Så han hotar personalen genom att rikta vapnet mot var och en av dem. Han säger någonting på svenska som de uppfattar, det bryter mot östhållet till. Därefter går han rakt fram till en glasmonter som han krossar med vapnet. Därefter så tar han ett antal klockor och försvinner sen därifrån. När han ska ta sig ut ur butiken så använder han också vapnet till att slå sönder ytterdörrens glasruta med. Och det gör han kraftfullt för ett speciellt glas det här. Och när han kommer ut på gatan så svänger han till höger. Biblioteksgatan bort till Smålandsgatan. Fortsätter mot PK-husets huvudentré. Under den här färden kastar han ifrån sig ett par handskar. När han kommer in i PK-huset så irrar han omkring i köpcentret där. Därifrån så har vi några iakttagelser gjorda av den här mannen där han tar sig ut på Hamngatan och fortsätter därifrån upp mot Sergels torg.
där de sista iakttagelserna gjorde. Vi har ett bra signalement på den här mannen. Han är 35 år, kraftigt byggd, cirka 1,80 lång. Han har en platt näsa. Man kan tänka sig att han kommer österifrån. Han är iklädd mörka byxor, en grön jacka som är rätt så stor, går ner på låren med stora fickor på framsidan. Han har också på vänster sida bakhuvudet en pigmentförändring, alltså en fläck som borde vara bra att kunna känna igen. Det vi söker efter nu, det är folk som har gjort iakttagelser då på platsen efter det att mannen försvann Hamngatan upp mot Sergels torg. Och med det här specifika signalementet kanske känner till den här mannen. Vem är den här mannen? Det här hände alltså vid 12-tiden den 24 februari mitt i centrala Stockholm. Såg du mannen, ring oss 08 702 0090. För en tid sedan hittade polisen i Malmö 500 falska sedlar i olika valörer i Arlöv. Sedlarna av den här typen har vid flera tillfällen dykt upp i Malmöområdet. De falska sedlarna känns glattare att ta på än äkta och saknar mikrotext. Sedlarna börjar på serienummer 911, 2046 eller 3246. Har du en falsk sedel eller vet något annat, ring Efterlyst 08 702 0090. Det finns ett antal Siena-familjer som specialiserar sig på att lura och råna äldre och handikappade. Det här är en verksamhet som omsätter miljonbelopp och som med större eller mindre intensitet pågått i flera år. Genom att 8 polismyndigheter gick samman kunde en av familjerna gripas i september förra året. Då hade de varit ute på stöldturné sedan april samma år och bestulit ett 40-tal hem. Men det finns fler familjer som opererar på samma sätt och nu behöver polisen hjälp. Det ligger hårt polisiärt arbete bakom gripandet av medlemmarna i en tjuvliga som opererat i hela södra Sverige. 8 polismyndigheter har gått samman för att lösa en brottslighet som omsätter miljonbelopp. Brott mot äldre som luras på sina besparingar i sina egna hem. Polisen vet att det finns flera etablerade ligor. Dessa arbetar med att lägga upp välplanerade stöldturnéer där man helt enkelt koncentrerar sig på att lura äldre. Tjuvarna studerar sina offer och väljer tillfällen då de äldre är ensamma. Genom att maskera sig och säga att de exempelvis kommer från fastighetsbolag eller liknande så tränger de sig in i lägenheterna. Polisen vill nu ha hjälp med att kartlägga dessa ligors framfart. Birgit Frisk var det första offret för en liga från Malmö specialiserad på att stjäla från äldre. När Birgit Frisk drabbades hade ligan just inlett en brottsturné som varade från april till september 1998. Och så ringde det på dörren. Då gick jag hit och öppnade. Och fick se en mycket proper kvinna stå utanför. Och hon hade kakor i en plastpåse som hon sa var provkakor för de skulle öppna ett konditori här i stan. Så nämnde hon 2 gatuadresser och då där sa jag att det finns inte här. Då blev hon tyst. Men så, och hon var klädd i en ljus kappa i något tunt mockarliknande tyg och en stickad mössa, tunn stickad mössa som var neddragen till hit. Och mycket välmakeupar, mörka ögon med ljus hy och svarta handskar. Så jag tog av kedjan och öppnade dörren lite mer. Och då gick hon bara för, klev hon bara in och gick förbi mig och ut i köket. Och sen tog hon upp en kartong med småkakor. Och där såg jag att det var köpta kakor. Och där sa jag till henne att det var gillekakor. Då säger hon att det ska de föra i sin affär. På sitt konditori. Och jag tyckte hon verkade lite... Ja, jag trodde hon var knäpp. Helt enkelt. Så gick och inbillade sig rätt att hon skulle öppna konditori. Och sen så sa jag till henne att nu får du nog gå för att jag ska göra en ordning och gå bort. Då reste hon på sig och gick, för jag föste henne mot dörren. Så jag kände kvaliteten på kappan. Och då så sa hon, när hon kom till dörren, då sa hon att jag har glömt någonting i köket. Nej, sa jag, du har din plastkasse i handen, du har inte glömt någonting. Men hon gick förbi mig ut i köket i alla fall och ställde sig längst in där borta. Och sen så sa jag till henne, nu är du tvungen att gå, sa jag. Och då gick hon. Och så blev jag av med henne.
De tjuvar som Birgit råkade ut för tillhör en av många ligor. Den hade sitt säte i Malmö men är nu sprängd. Alla i ligan är syskon och i åldern 22-30 år. Ligan slog till mot ett 40-tal äldre över hela södra Sverige. Från Lidköping i norr till Ystad i söder. Totalt så stal de kontanter och smycken för flera hundratusen kronor. Stöldturnén avslutades den 4 september när ligan greps av polisen. Medlemmarna hamnade inför rätta och flera av dem fick långa fängelsestraff. De ingår i sin tur i en större släkt i Malmö där många medlemmar gjort sig kända för brott riktade mot äldre. Men den kvinnan och jag var i köket så har tydligen gått in någon annan i detta rummet och gått fram till nattduksbordet och tagit fram mitt smyckeskrin och tagit det som var lite värde i och lämnat all kraft så kvar. Men de här två vigselringarna, de låg i en skål på bordet där. Så de missade dem, som tur var, för det är mina käraste minnen. Och min mors vigselring och en ring med kamé i också, en guldring. Och så en briljantring som jag hade fått av mina föräldrar som jag köpte i Ryssland. Det är många, många år sedan jag fick den ringen. Det är en obehaglig känsla när man vet att någon har varit inne i lägenheten och rivit i ens privata saker. Det är det, väldigt otäckt är det. Man undrar vad det är för människor egentligen som kan göra så. Och så ger sig på äldre, sådana som ser och hör dåligt. De ger de sig på och handikappade människor. De yngre kvinnorna agerar spjutspetsar. Det är de som ringer på hos de äldre. De yngre männen används i allmänhet som chaufförer. Totalt så är de 5-10 kvinnor i olika konstellationer som skickas ut på uppdrag. I toppen av släkten finns ett familjeöverhuvud med stor respekt hos de underlydande. Han deltar inte själv i brottsturnéerna, men spaningsuppgifter tyder på att han lägger beslag på en stor del av de pengar som kommer in. Kriminella släkter av samma typ som i Malmö finns också i Göteborg och i Stockholm, Västerås och Gävle. Samtliga släkter som ägnar sig åt åldringsbrott är skickliga på att undvika att gripas av polisen. De arbetar med avancerade metoder för att förvirra vittnen och skapa osäkerhet om ligamedlemmarnas identitet. Polisen har beslagtagit hårfärgningsmedel, peruker, hattar, jackor i olika färger och olika sorters glasögon som man flitigt byter med varann. Jag tyckte ju det var fruktansvärt, men sa, mamma skulle inte vara så godtrogen, vara lite mer försiktig, har de ju sagt till mig. Men du vet, man är, det hände ju aldrig sånt här förr, förstår du. Nu händer det ju så mycket, så nu vet man ju att man får vara försiktig. Ja, Leif, jag sa i min påannons att det var senafamiljer det handlade om, och det kan ju tyckas vara fördomsbekräftande som du brukar säga, men faktum är att det är ju det. Ja, jo, de har just den här typen av brottslighet, så finns det ju då ett stort inslag av zigenare. Det är ett speciellt modus operandi, alltså brottsligt tillvägagångssätt. Flera personer opererar ofta familjevis eller släktvis, olika kön, olika åldrar. En kombination av ett bedrägeri, att man lurar sig in, och stölder naturligtvis. Sällan våld faktiskt och hot, men man väljer ju då offer som är mer sårbara, alltså gamla människor exempelvis. Och det här är ju ibland också familjer som kommer, reser in till Sverige just för att göra de här brotten. Ja. Men det där, det är som sagt politiskt knepigt. Den zigenska gruppen i Sverige har ju väldigt höga straffregistertal faktiskt, men i och med att frågan är så pass politiskt känslig så har den på något sätt blivit liggande. Det finns ingen som riktigt vill ta i den. Och det bidrar ju då icke minst till att drabba dem själva. Men gruppen har hög kriminell belastning, svåra missbruksproblem och sådär. Kriminaliteten är huvudsakligen stölder då, i den mån det riktar sig mot andra. Och de våldsbrott som förekommer är nästan alltid inom gruppen. Den här typen av brottslighet som vi rapporterar om här, nämligen äldrebrott, det återkommer vi till då och då i det här programmet. Är det ett svenskt problem? Nej. Den här typen av brott förekommer i hela västvärlden. Det är ju så att vi har en växande andel av befolkningen i Västeuropa är äldre, och en växande andel av dem bor ensamma. Och det gör att brottstillfällena ökar ganska kraftigt. Och
Så att det här kommer naturligtvis att bli väldigt problematiskt under lång tid framöver. Är det landsbygdsrelaterat? Ja, det är, man väljer ju företrädesvis offer som bor ensamma och lite avsides och sådana där saker. Mm. Så att det är knepigt. Det har en kringresande karaktär. Det inträffar i olika polisdistrikt. Det är svårt att följa och sådana där saker. Mm. Nu hade man ju gått samman här ett antal distrikt. Ja, det är klokt, faktiskt. Det här, det är klokt att man då försöker spana ut färdvägar och sånt där. Och i bästa fall då hinna för och vänta in nästa brottsserie. För det lekman låter ju det som ett självklart vägansrätt för polisen. Men det är en ganska komplicerad apparat att få på ett sådant här samarbete. Ja, värst. Det är förhållandevis komplicerat eftersom polisen hanterar 1,2 miljoner anmälda brott per år, så att det kommer in alltså flera tusen, vad blir det, 4 000 brott om dagen i runda tal. Så att det är svårt att i den mängden då hitta de här mönstren, men man jobbar med det kan man säga. Tack så mycket. Ja, vet ni någonting om det här? Känner ni någon som drabbats nyligen när har haft mystiska besök, så ring oss 08-702-0090. 08-702-0090. Eva, du kan rapportera om tips om våldtäktsförsök i Farsta. Mm, det kan jag göra. Där har vi fått in uppgifter, det har ringt mycket på just ärendet kan jag säga. Och där har vi fått in en uppgift om var den här gärningsmannen eventuellt kan uppehålla sig till vardags. Mm. Det flöt vart efter in uppgift om ett och samma ställe, så att det tror jag nog kan vara ökad trovärdigheten kan man säga i alla fall. Det får vi hoppas. Och det har man gått fastnat på det lite specifika signalementet om märket under ögat där. Mm. Så att det hoppas jag på. Mm. Och sen hade vi då det nya vittnet på Odengatan. Det hade vi, ett nytt vittne på Odengatan, och sen så är det ju många som har reagerat på signalementsbeskrivningen där och säger sig ha sett en person då som överensstämmer med signalementet. Men det är ju olika platser runt om i Stockholm, och det är kanske inte så konstigt i och för sig heller med tanke på beskrivningen på personen. Stämmer in på flera kan man säga. Ja, det kan man väl säga. Några namnförslag har vi också fått, så att det ger ju lite mer substans. Tack så mycket, Eva. Det är också många som har ringt om det här villa- eller fritidshusinbrottet som vi visade film på. Det var alltså ett fritidshus i Västergötland där ägaren satte upp en videokamera för att han tröttnat på inbrotten i sitt hus. Och då fick han de här bilderna som ni ser är ganska tydliga. Och det är inte bara den här fritidshusägaren som drabbats, utan inbrottstjuvar har drabbat ett flertal orter, Lidhult, Ryd och Vägabo, som alla ligger i Komosse naturvårdsområde, som i sin tur ligger på gränsen mellan Västergötland och Småland. Känner ni igen de här männen som var på bilden, så ring till oss 08-702-0090. Att de utförde brott, ja, den saken tog det väl framgå rätt såklart. Vad skulle de annars göra där inne? Efterlyst är slut för den här veckan. Ni kan fortsätta ringa 08-702-0090. Vår växel är öppen så länge ni ringer. Vi är tillbaka om en vecka här i vår studio. God afton.